jävla kul. Ring nu. Fan. Då måste vi ta shift och shaft, de har ju så jävla dom. Det är det bästa stället som finns. Tiltade fucken. Det är den nya rutan. Istället för salting. Alltså salt är så jävla mycket bättre. Nej, shift och shaft och tiltade. Fy fan vilken rutt. Jävla abuseringsrutt alltså. Och vet du som inte vart fan man ska landa? Jag landar alltså alltid i östra delen. Fast nu är det ju en hel jävla drös med folk. Ta den du då. Han också. Det är en till uppe med mig. Han pumpar ner. Nice. Döda han där uppe. Jag kommer till det vilda gänget var. Och jag ser potions här. Ta dem. Vad du säger? Det är folk över och saker under alltså. Är de under eller över? Eller borde? Nej, de är under oss. De är nog i gruvan. Gruvan. Ja, en i gruvan. En i gruvan. Han åkte ner. Träffade den. Hittade honom inte. Han är i sällskap. Jag är nere och hotar upp. Jag hittade inte ens så. Tror du bara var han? Jag var nere och gick tre år. Hittade inte någon jävel. Det ska vara en till, tror jag. Ja, han blev också knockad. Det är någon med i jävla gruven, jag är hundra på det. Ja, nu jag kommer ihåg var den där jävla kisten är. Det är så pickan här. Pickan är ju fett sjö. Jag trodde det var någon annan jävla salt kuk. Jag tar den. Nu låter det som att det är sjö. Men för sen. Ja, för sen, och sista snubben. Har ni någon pistol och skott? Nej, drar vi då? Kom sig. Ska vi inte kolla till huset? Va? Vad fan är det huset? Vart var det huset? Vi ska väl ta något helt, ja? Ja. Nej, jag menar de här andra huset som jag landade sist när vi får hit. Det var något jävla hus. Fan. Har ni någon medium kul? Nej. Har ni någon pistol kul? No, come to me. No, don't come to me. You're way too far. I have some blue potion for you. Me? Yes. C'est très la France. Ja, fan, vad fint. Thank you. I thought you were French. No. I'm Swedish. Right. Oui. Oui. Folk i storhuset. På ner, det är ett lag i huset och ett lag på utsidan. Fan, de tiltar alltså. Levererar varje gång. Nu kommer att bli avslöjad. Ser de inte? Är de stora och grå? Ja. Jag hör någon. Det är folk nedanför mig som snusar. Det är personer. Här är nedanför mig är det folk som snusar och skjuter. På gatan nedanför mig. En är knockad. Den andra försöker ta sig ur. Jag ställer mig och börjar heala.
Har ni dödat alla? Herregud. Va? In här. Ja, jag har ingen. Jag fick igång en jävla medkit som inte gick att stänga av. Vart är de andra? Va? Kista. Vad är det nu? Såg jag någon nu i huset? Va? Tycker de ut om kistljuden alltså? Tycker man inte hör dem lika bra eller? Oh, ligger det inte en pott där? Jo. Oh. Gött. Fan är den där? Porus, ja. Viper Renex, do you have a microphone or not? Can't throw. You have. Why he did not respond? It's very shy. Let's I gave him the legendary rocket launcher. Alltså vippe! Sug inte! Det bygger uppe på... Satan vad det bygger. Det byggs. Det byggs. Hoppa ner! Are you guys on Discord or Skype or whatever? De är east. Discord. Tre snusar. Some guy at north... North... Han går till ett helt annat. Ja, det är... Det ser han springa, vi ville. Uppe på berg. Han hoppade. Så får jag bli. One more. De är fan inte åt east så fall. Jo, de är south east nu. Ja, inte east. De var east. Vi kör två. Vi tar två sidor. Lugnt. Pumpar de ner? Ja, de hoppade ner. De går söderut. Oj, de close mig. Det blir ghost för dem. He's slow. Can you see him? He escaped, Det ligger stuffing. Åh, där är det, jag ser det. Var? De är springa nedanför, vid berget. Might kill me. Under mig eller? Åh, oh, fy. Jag fick åka... Du är meds? Jag är död. Jag kom. Nope. De spränger mot min loot. Där är jag här. Jag kommer. Helvetes. He's not dead. No. But we need to help this guy. De kommer nu, Ville. Nej. Jag försökte hoppa dig. Jag kommer bakom dem nu. Jag kommer bakom dem nu. De låter som en påse våfla. Tre stycken här. Det är två stycken nere. Jag fick dö på dem, två stycken. Han hoppar ner. Jag missar min jävla RPG. Du måste döda nu. Jag lägger mig in hos dem. Avrättning! Kommer du in! Han bygger. Jag pumpar över nu. Fuck. Jag fick it slow. Han bygger in sig. Han healer. Good job, man. Good job. Jag tiltade som snus, jag skulle skjuta raket jävlar och den åkte rakt förbi då. Jag har fan inget stuff har hänt. De hade stuff. Det är väl av det någon sniperkulor. Thank you.
base. We should go right now, I think. What did you say? Well, whatever we... I said we have to go right now. Yeah, very good. Yeah. Så har du någon minipott då, Pippe? En dubbel. Va? En dubbel. Vad har du bytet? Dubbel. En silencer pistol, legendary. Nej. Nej, då har jag inget. ett medkit kan jag ta. Det är faktiskt tre stycken som dog. Här, kan jag få då? Du har ju så du skyller med allt. Now you got a carry. Got a wing. Är det en raketrydare? Alltså du med raket. Det är folk i saltgas. Tror du det? Ja, jag believe. You believe? Jag ska veva ner dem. Believe. I believe. Alltså svinlite material alltså. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Han är mycket mer än kul. 600. Va? 600. Kan jag få? Ja. Kan jag få? Det är folk på berget alltså. Tack så du. Fy fan, du är galen. Roy Morsitav. Point of the fuck. Det är ett fel om jag dör nu. Har ingen kula. Oh, vad visslar? Det måste stå en jävla bort och vissla. 75. Han bygger upp sig. Han bygger upp. Är det Mr. Olo? Vart fan är han? Han vet inte. Nej. Träffade. Kolla, byggde en sniperruta. Snippruta? Ja. Skjuter raketer. Fan händer, varför har jag den uppe? Fan du. Träffade en till. Fan jag knockar inte. Fan är sist. Jag har ingen snippra då inte. Sitter tre pers bak i trädet. Jag vågar inte plyta. De lämnar honom inte upp när de skiter i den. De bygger inte sig in eller ingenting. Börjar ju till våra. Du är en sniperboss. Sniper bullet. Oh, är du uppe i nacken? Är du? Herro. Fan, I'm in wrecked. Får du husa? Do I have sniper balls, please? Can I have? Thank you. Vad fan är det som ligger där? Ja, det var det. Han gled ner. Åh, glide! Sån där äcklig jävel gick jag ner för den. Tydligen. Kaffe och bulle dödar någon med. Kaffe och bulle ätas. Är det du som skjuter raketkastaren nu? Jo. Pumpa lite. Do you have some bandage? Yeah, yeah sure. Two. Medic. Medico. Vi ser hur det här berget är kvar i ring. Bah.
Påbörjat i fejteringen. 160, northeast. Kaffe och bull med shotgun. Han fick åka shotgun. Han fick åka gun shot, fick han ju. Vad i helvete är detta? Är det ett skämt eller? Har ni inte byggt, har ni inte byggt så man kan gå upp där? Men de har ju sprang bort det. It's fucking skämt. Skjut mig inte. Fucking skämt. Jag tänker blockera. Ingen tar sig upp. Alltså jag behöver kulor då, du. Det gör jag inte. Nähä, droppar mig tillbaka. Lägger det kaken. Han är där, du ser han. Efter kanten, med det jävla trähuset. Ingen täcka andra sidan av berget, det får jag göra. Kommer inte hjälp till här. Jävla feg, skit! Alltid när pickan är så pickan. Han kommer båda här, droppar. Ja, det kommer ett lag här, på andra sidan berget, 2-10. At the site. At the mountain. On the mountain. Det kommer, det löper! Det löps! Det löps! Far efter sniperna, allt gratis. Bygger in sig. Var det inte sniper då? Två airdrops, free fire. En knockar. Legendarska. Knockar och en knockar. De bygger sig upp nu på kö, de bygger sig upp. De är på vägen nu. Det är fan två stycken. Oh fuck! De träffade dem. Till vänster. Där, för att jag skjuter. En kvar. Är han bakom grå? Jag vet vart han är. Han är... I think it's the last one is at the other side. The last one is at the other side of the... Yeah. I saw him. Jag ska bygga in och sätta trappor. Let's not fuck all this up. Jag räknar take var det, jag kan skjuta han i baket. Very nice guys. Alltså jag kan inte prata nu. Hallå, hallå, hallå. Tjena. Please add me. Please. Please add me. Jag ska ro.